hälsa partiledarbröderna ska kommenteras av Mats Knutsson. Välkommen. Tack så mycket. Ja, du, vad stod ut i den här debatten tycker du? Nej, men den understryker väl en gång, och det är ju ingen överraskning för någon av oss, det är ju att brottsligheten kommer att bli en stor valfråga. Både för att vi har den här brottsutvecklingen och det finns ändå inga tecken på att man är på väg att bryta den, och för att det skapar väldigt mycket oro och otrygghet i samhället. Det gör att väljarna känner att det här är en politisk fråga, och det är också en fråga där man förväntas att politikerna ska kunna lösa frågan. Ekonomin oroar ju många också, men det blev inte lika het debatt där, kände jag i alla fall. Nej, men det är möjligt att det är en fråga som kommer med tanke på att nu många förutspår en försämrad ekonomi, både en försämrad samhällsekonomi, men i förlängningen också en försämrad ekonomi för enskilda, och det gör att börjar människor känna då att pengarna inte riktigt räcker till. Börjar vi också få uppsägningar, man börjar känna oro för sin egen sysselsättning, ja, då kan ekonomin segla upp som en stor fråga. This is what they call the dogfight. White and black. Who's going to win? The black one or the white one? Yin and yang.
Snacka om kompisar, verkligen kompisar. Du får inte en skråma, vet du. Skakar han lite lugn, vet du, skakar så där, vet du. Vilar dem lite grann. Kolla läget lite grann, vet du. Är trött liksom. Lägger hon sig ner, vet du, för att hon ska göra sig liten och bekväm då inför den här lilla svarta saken. Här har vi då en kretahound, den vita, och den svarta, agrikhound. Båda är jakthundar, urhundar. Det är så här vargar leker. Sena kom här liksom och tittade om allt var okej. Upp. Kom. Hela. Upp. Kom. Hela. Kom. Hopp upp. Nu är det snart agenda här. Det här är ingen agenda idag. Politikerbyrån i Almedalen. Nu vill Nicky gå och lägga sig och vila här, vet du, på madrassen här. Och Arapina, hon vill fortsätta och leka och busa. Örö. Är ingen jävla dominans här eller? Thank you.
Mm-hmm.